Jag älskar entreprenörer. De är lite som nutidens hjältar. Man ser upp till dem och framförallt, de kan skapa en god avkastning. Så i det här klippet, då ska vi ta och kika på ägarledda bolag. Häng med! Så ett ägarledd bolag, det är alltså ett bolag som ägs av en individ, men som också är väldigt verksam i företaget. Väldigt ofta i form av att vara VD. Så då har du en firma som är, ja, väldigt beroende av en individ. Den är ju både ägare och VD, styr det här bolaget. Men den har ju också möjligheten att kunna styra det i rätt riktning. Har den höga ambitioner och ett bra driv så kan det ju leda till fantastiska uppfinningar och nya produkter som skapar värde för företaget men också för oss som använder det. Men det är därför jag gillar ägarledda bolag. Du får liksom vara med i en sån här eh, liten bubbla där någon superdriven entreprenör lyckats ta det här företaget och göra det till ett börsnoterat stort företag. Så jag har tagit fram en liten lista med ett gäng ägarledda bolag. Och det här är inte på något sätt en fullständig lista över alla börsens ägarledda bolag. Men så att du får en liten känsla och förståelse för vad jag menar. Vi kan ta det översta. Bahnhof är noterat på Spotlight, tidigare Aktietorget. Där är då största ägaren Jon Karlung, som också är VD i bolaget. Det företaget som han har ägandet genom har ungefär 80% av rösterna. Så väldigt mycket inflytande med andra ord. Och kan ju därmed också ta ganska så ordentliga beslut. Och veta, för det är han som äger bolaget, så han kan driva igenom det här. Sen är man ju aldrig ensam. Det finns ju andra ägare också som man behöver hela tiden stämma av och känna av läget med. Men får ju uppenbarligen mycket mer inflytande. Men som investerare måste man ju då också lita på hans idéer och ambitioner och tror man att det här är rätt individ för att realisera det. Andra typer, New Wave Group. Torsten Jansson, varit VD under en väldigt lång tid. Eh, kanske till och med startade bolaget, det vet jag inte, men har funnits på börsen under en lång tid. Han genom bolaget har ungefär 81% av rösterna. Även där då, stort inflytande. Andra bolag, Lundbergsföretagen, investment fastighetsbolaget. Drivs ju av Fredrik Lundberg, finansmagnaten. Som också då äger, i väldigt stor utsträckning, bolaget. Har 71% av rösterna. Och är ju ett large cap bolag. Partner fastighetsbolaget. Där har vi ju Sven-Olof Johansson, som äger till väldigt stor utsträckning och själv är VD. Och det kanske ägarledda bolaget vars VD har suttit längst är ju Wallenstam. Sen någonstans mitten av slutet 90-tal har Hans Wallenstam suttit på VD-posten för just fastighetsbolaget Wallenstam. Kontrollerar 61% av rösterna. Det här är som sagt inte hela listan, men då får du en idé av okay, ägarledda bolag. Du har en ägare som kontrollerar väldigt mycket av rösterna och som också leder det här bolaget. Är VD, men skulle ju också kunna vara mer aktiv partner i form av ordförande eller andra poster. Så det måste liksom inte vara VDn. Men hela poängen är ju att du vill ha den här entreprenören. Du tror på det här bolagets idéer och ambitioner och du vet att entreprenören är rätt man eller kvinna på rätt plats för att realisera det här. Motsatsen till ett ägarledd bolag brukar kallas för ett ledningsstyrt bolag. Där har man liksom inte en supertydlig ägare. Ingen som har jättestort röstmandat och därmed inte liksom vilar på en individ eller en liten grupp. Utan vi har ett mycket spritt ägande. En lista med några sådana typiskt ledningsstyrda bolag är Boliden Kollar vi Boliden, Large Cap-bolag. Största ägaren, Blackrock, institution, eller institution äger 5% av rösterna. Det här är största ägaren, 5%. Det är ju en markant skillnad mot de här väldigt ägarledda bolagen. Näst största, Swedbank Robur 4,3. Tredje största, Norge Bank. Då bör du liksom märka att, okej, dels har de här ägarna väldigt små röstandelar och det är väldigt, väldigt många sådana typer av ägare. Det här behöver inte betyda att de är sämre på något sätt. Så länge ägarna är eniga om att hitta en styrelse som CD mer också tillsätter en VD där man har ett bra förtroende från ägarna. Då kan ju de styra det här bolaget väldigt, väldigt väl. Både Boliden, Castellum, Swedish Match. Det är inte på något sätt dåliga företag utan de lyckas också och har lyckats väldigt väl. Castellum också ett exempel. Pensionsfond 5%, Blackrock 5%, scb fonder Så väldigt liksom spridd och liten ägarskara. Och vi märker att Blackrock, som ett exempel, har ganska små ägandeposter i relation. Men är inne i väldigt många företag. Det här är ju institutioner. Äger mycket pensionspengar eller fonder. Så de representerar ju i ganska stor utsträckning passivt kapital. Med det sagt så drar de sitt strå till stacken och är ju med och röstar fram en styrelse som ska leda det här bolaget. Men du får inte den där liksom entreprenöriella känslan. Så att, Vill man nu investera i entreprenörer, om du nu tror att det där har bra förutsättningar att lyckas med höga ambitioner och mål, ja men då vill du leta efter ägarledda bolag. Där det finns en stor ägare som också är väldigt verksam i det här bolaget. Men som sagt, ledningsstyrda bolag, det är inte nödvändigtvis sämre, men du får en annan typ av ägarbild. Och börjar det bli lite schism mellan ägarna, de är inte helt eniga, då kan det ju bli lite spretiga beslut. Men väldigt ofta gör de sin research ganska väl, och så länge de bara tillsätter en styrelse som har gott förtroende, då kommer ju det här funka alldeles, alldeles utmärkt. Men det är lite kul ibland att bara reflektera över vilka olika typer av ägarstyrning som finns bland våra publika bolag. Så det var ett litet klipp om just entreprenörer och ägarledda bolag. Och jag tycker att vi får igång diskussionerna lite. Letar du entreprenörer att investera i? Samtidigt så finns det ju baksidor med de där ägarledda bolagen. Om du nu är alldeles för högt förtroende för en individ så kan det ju bli för tufft. Jag tänker exempel Elon Musk i USA. Väldigt typisk entreprenöriell bild man har av honom. Mycket inflytande över sitt bolag Tesla. Men det bär och brister lite med honom. Så vad är din känsla för ägarledda bolag? Är det love eller är du lite tveksam? Få igång diskussionerna så hjälper vi varandra. Och jag påminner, prenumerera gärna på YouTube-kanalen. Och se till att hjälpa oss dela så att fler får ta del av den här kunskapen. Jag säger tack för mig och lycka till med dina investeringar.